Jag njöt i fulla drag. Och då låg jag ändå bara i buskarna och tittade på. Om och om igen stretade han uppför backen. För att för några korta svindlande sekunder få glömma hur han hade det hemma och i skolan. Han beställde in en Chateau Cost Destonel 86. Och jag med min klassbakgrund trodde förstås att det var procenten. Tjejen bakom mig så förskräckt ut. Kanske för att jag hade ögon i nacken. Barndomen är brödet. Sen lever vi på smulor. Dels var det absurda att jag blivit pappa. Dels en gammal plötsligt ihågkommen knasenstripp. Jag kom in i ett rum vars fönster vette ut mot en sjuk människas inre. Hämtar du Jesus? Skojade farsan. Först var han vår idol för att han kunde hålla andan så länge. Och sen var allt tragik, tragik. En gång marinmålare. Alltid marinmålare. Några av sina bästa barndomsminnen kan man tacka djur för. Inte kunde hönsen säga omelett. Om de kunnat hade de förmodligen vägrat. Olyckor som inte drabbade mig själv personligen hade jag en gång för alla bestämt mig för att ta med ett skratt och en klackspark.